Hej hörni och välkomna till en ny video som inleds lite så här 21-27 på en tisdagskväll. Och jag är som ni ser helt ofixad och så, det får ni leva med. Men anledningen till att jag startar upp en vlogg nu är för att jag ska faktiskt bege mig till en av mina kompisar Hanna tillsammans med några andra tjejkompisar. Och sen ska vi då hänga lite hos Hanna till klockan 1:30 i natt. För då ska vi nämligen till tågstationen, sätta oss på en buss till Göteborg och flyga till Prag. Gud, jag är så all over the place, jag kommer snart. Okej, förlåt om det här blir så oklart segment. Men nu som helst så ska jag och några av mina kompisar till Prag. Och där ska vi bland annat fira att Elin fyller 25 på torsdag. Woohoo! Ja, ni kommer ju märka vad jag ska göra. Känner jag. Men så det är därför jag har smugit in mig så mycket nu. För luften i flygplan är hemsk och jag vill packa med mig så lite som möjligt. För vi åker bara med handbagage. Eller vi delar på en resväska, så då ska jag packa i det här bara. Men ja. Jag tänkte i alla fall svinga förbi Donken nu och köpa något gott snacks typ. Och sen drar vi till Hanna, dricker lite vin och taggar bussen, yay! Hej hörni och välkomna till en ny vlogg. Jag är extremt torr i ansiktet från min bruna sandstorm. Jag har tenta nu och ikväll är fest, så häng med. Okej, så nu blir det lite packning för tentan. Jag är en person som alltid dricker Nocco, jag dricker aldrig liksom Red Bull. Men just på tentor, då måste jag ha Red Bull. Vi slänger ner den. Men nu måste jag faktiskt skynda mig lite, alltså gud, ska jag verkligen gå ut så här? Ja, det blir kul. Så nu ska jag bara borsta 5 minuter. Hej hörni, nu är jag hemma från tentan. Klockan är 10:30. Och jag håller på att värma matlådan, ni undrar vad som låter. Så jag ska sätta mig och äta nu och sen sminka mig så jag slutar se så här fläckig ut. Och så ska jag städa för att kolla min lägenhet. Det är liksom väldigt, väldigt stökigt. Så här har vi maten, det är bara halloumi-pasta som jag har ätit de senaste dagarna. Och så ska jag kolla Big Brother eller redigera lite, tänkte jag. Och förlåt för att det är stökigt som sagt, men jag ska lösa det. Så nu är det sminkdags. Oh, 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 oh
jag kommer, för nu ska vi bege oss mot festen. Så jag har fixat mig lite grann nu, men jag har ju då pyjamas på mig eftersom det är pyjamasparty. Så här är dagens festoutfit. Så fin. Nu är vi hos Frida och fixar oss lite. Så Frida fixar mitt hår, jag fixar deras smink. Och nu ska vi typ dra till Lollo strax och föra lite. Och sen ska vi vidare till Lisa på pyjamasparty. Fan, inte kul eller? Nu är vi här hos Lollo på lite för. Eller ja, först ska vi äta. Sen blir det. Du bär. Vill du också säga någonting? Som ljuset har sugit, men nu ska jag i alla fall gå och lägga mig. Men jag hoppas i alla fall att ni gillade den här videon. Och vi hörs i nästa. Puss och kram!